Sollentunas 33, Vincent de Alantar. På motor, Rosetti. Tiden 12.23. Kom igen då, mål! Sollentuna åter fulltalet. Yeah.
Efter 8:29 tar Sollentuna ledningen genom 18 Zeta Sundberg. Assisterad av 19 Ilja Safarin. Efter 11:14 kvitterar området. Målskytt 19 Jakob Glad Pettersson. Assisterad av 22 Max Andersson. Come on.
Efter 15:33 återtar Sollentuna ledningen. Målskytt 22 Martin Berglund. Assisterad av 16 Marcus Malmgren. Come on.
20, Ture Södergren, 2 minuter, Tripping, tid 18.16. Första perioden återstår en minut. Prata med varandra. Efter 2.33 var den andra perioden får du en dubbelutvisning. Det gäller Åmås 17. Elias Norén, 2 minuter crosschecking. Ja, eller? Och så betyder
28, 28, 28, 2 minuter diving. Thank you.
Efter 9:31 tar Åmål ledningen genom 19, Jakob Glad Pettersson. Assisterad av 18, Arvid Gustafsson och 14, Alvin Eriksson. Åmål, fulltalig. Sollentuna, fulltalet. Thank you.
Kom igjen, Ella!